Ja men så, tjena allihopa, Oliver på Spelcash här och jag tänkte bjuda på en trevlig lördagstrippel från Betsson. Vi har i princip full SHL-omgång, vi har en match ikväll, derbyt kan man kalla det, mellan Linköping och HV. Så utöver det så har vi 6 SHL-matcher imorgon och jag har byggt upp en trippel till strax över 8 gånger pengarna som jag tänkte dra igenom lite fort här. Vi börjar direkt i match 1. Då har vi tagit Leksand inklusive förlängning till 2-10. Och den tycker jag är bra. Jag såg Timrå på plats igår mot Brynäs och man spelar ju bara på 5 seniorbackar nu när man har Didrik Strömberg skadad. Och det börjar märkas att det är trötta ben, trötta huvuden på Timrå-spelarna. De har haft ett enormt schema med mycket roadtrips och bussåkande överlag. Så det började ta ut sin rätt på Timrå och man såg ju inte alls bra ut mot Brynäs. Och man är fortfarande ganska högt värderad, även som man var igår då. Och det är ju förtjänt eftersom att man har gjort en enormt bra säsong sett i förutsättningarna. Men jag tycker Leksand är ganska för klara underdog så här. Jag tycker att kanske knappt för det Leksand till och med. Och när vi får 2-10 på Moneyline då, som innebär med förlängning, så tycker jag man kan hugga. Leksand var bra igår mot Luleå och kommer med full form i den här matchen. Andra matchen i trippen, Skellefteå inklusive förlängning även där. 1-99 mot Rögle som jag tycker är riktigt bra. Skellefteå har ju inte förlorat på 14 matcher. Eller man har vunnit 14 raka matcher menar. Några inklusive förlängning, någon i Champions Hockey, men Skellefteå är Rögle starka. Jag håller dem som tillsammans med Växjö som seriens bästa lag just nu och man har ett komplett lag, även fått tillbaka Linus Söderström nu i kassen, som varit inbytt senast mot Malmö. Så tycker jag man ska klart bra chans att slå Rögle. Och även här ser jag att de är underdogs, vilket jag inte förstår. Rögle tappade återigen mot Växjö igår. En ledning till förlust och det är ingen riktig harmoni i Rögle. Man blandar och ger väldigt mycket och säsongen hittills har ju varit en flopp och det kanske vänder, men det vänder inte imorgon. Skellefteå är 99 bra. Sista matchen i trippen har vi Örebro bortom mot Oskarshamn. Örebro hade ju en tyngre period. Man gick ju riktigt bra i början, sen hade man en tyngre period. Men nu har man 2 raka vinster och verkar vara riktigt på gång. Och jag tycker man har ett bra lag. Man har fått ordning på Abols, Bromé lite mer än vad de var i början av säsongen. Och jag tycker att laget ser riktigt, riktigt bra ut. När allting stämmer och man har en riktigt tydlig och bra gameplan som man följer. Oskarshamn var ganska jämna igår mot Frölunda faktiskt. Man hade 3-3 tills det var ungefär 3,5 minuter kvar. Sen gjorde Frölunda 3 snabba mål. Jag tycker Oskarshamn blandar och ger alldeles för mycket. Man har en riktigt bra topline där med Karlqvist och Somera. Men bakom dem är det ganska tungt och jag tycker att jag tycker också det är konstigt att Örebro blir underdogs här faktiskt. Så summa summarum, 3 bortalag, 3 underdogs, en härlig trippel, 8,32 gånger pengarna. Nu kör vi, trevlig lördag, hej!